Hej tid, så det atter her vi har nødvendig parste av Hjertamål. Jeg har alltid sagt det nok så ofte, men det så som det er. Og jeg heter Daniel Adol Jakobsen, og sammen med meg her Anja Hansen, som tekniker, og stender for opptøkene og redigering av tog. Og så det Paul Ferre, som eisner sammen med meg her. Og som mange har sagt, så får jeg spyrre Paul, hva ligger av hjertan det? Ja, det som jeg har hukst om til i Fyrra Petsbrev. Ja. Og det har vi nekka gjera som ekkert vidkommande til akkurat som tryggva Jesus. Og vi sørger det langt her i øren kapitlet. Det en greier akkurat fra hver vi og så sier han her i vers 11. Tid elskar og jeg anvender tekken som gjester og utlendingar, og alt at jeg kom fra hinnom haltlige liston som barde av i salene. Og har vi gåan appor mittlen høytningarna, så tei nu bektala tekken som ilkjera menn, kunne suttja gåa verstikkara, og fyrir torra skuld prysa gode visnar deg. Vere tog fyrir herrans skuld, allare menneska lere fyrirskipan undergiven, vere ta nok kanskje noen som i noen haksta, etla landshavdingen noen, som tar noen senter av hånden, tar mot til refsing som iltkjera, men tar mot til revs som kjera godt. Tog vilje godt sier, at tid såleis vi har gjerit gaua, skulle få favisk og darana takna, som teg og som frals, og ikke teg og hava fralset til sjæl ønskapar nøy som tjenare gods. Og jeg husker om et her, som vi som tryggvande må rakna vid, jeg kom ut fire, at vi vera omtale her som det største år jeg bruker, at som ilkjera menn, bektala som ilkjera menn, og i stedet fire så sutja det gau versk okkara, og fire torra skuld prysa god visnar deg. Det kommer nok snakk fram i Fyrra Petsbrevet. Og det tala til moin, og særlig at jeg og vi som tryggvande ikke klarer til at være bektala i. At han hatt, tog jeg vet hva, så godt gruntar lea standa som anken annar til Jesus Kristus og han krossfester. Det ligger til grunn for tog som vi og tog skulle vi ta i slukt henter og til avgrunta, ikke øttast, ikke med samme åte, men halda fram til gav og løgina som Herren har løgt okkom. Og helter ikke, om vi får vita hvor det helter ikke ta og i hevne søk og etla leta nekka borska råd, festas i okkom, tog ta vita vid at videre teg som tepare. Akkurat, ja. Og ges nere. Ja. Og til mer i 3 kapitlet, og atter nekka mer i 4 kapitlet, som takk til om man kommer nå, vers 2 nå, vil si oss ikke sjalvor om et her. Det som nu sier han det her som heiter han Ja. Han heiter okkon om et imska. Ja. Og hvor vi programmerer, så var det ikke nøyt vi heiter han til, så fungerer det bare. Ja. Og programmøren, han jo fullkommen. Ja. Färden i himlen, så hvis det var på tammatan så heter det bare gintja seg sjálvuna. Men vi som han sier her, at han sier kom til hans hin livande stein, så vust rækar av menneskjon, men god utvalg og dyrabær, at vers 4 i samme kapitlet. Og så heter her, og leta til kun sjálv, som livande steinar, bytja upp till antal hus så vi ja. Men akkurat det uttryck här vi livande steinen. Och jag huxar om dessa gamla grådlärarna som har läst här dessa fantastiska grådgärarna ja. Jag vet inte vad det har sagt till steinen var livande och Ronja Stad hade var annars var lagt på plats. Men det mynden av okkon. Ja, vi livande ja.
Och allt jag vid det livande så är det inte programmerat, ja. Nej. Alltså en grådgär, vi kan säga grådgär nästan är ju alter i det. Ja. Och till det där, ja. Ja. Men med livande steinar, det här var sitt egna liv, men det här var sitt liv fra honom själv som kom till hans hin livande stein, säger han här. Ja. Och en av er, det var sedan nu, det har först för sa att det här vi livande talva. Ja. Och det var nere i byn i havn. Ja. Och här hade så krita upp ett störst talpår. Och så var det folk som stod i här. Och jag minns inte om det var i säljen bonden. Ja. Och så tar talvarna, tar röpte så. Ja. Tar tog inte och lette folk av einon. Det måste flytta sig. Det måste flytta sig. Det blev röpt affär av här och här. Ja. Och ta också i mig själv att det är ju livande talfolk. Ja. Jag visste det nu, onkel av timen helt där, men hade jag inte hela klart just man gör nu. Så jag var hellre här. Ja. Men så var spelspilt. Ja. Och det är som är så vi också, att vi är alltså livande steinar. Ja. Och då kunde vi reagera. Men inte hans ja. Inte hans att vi lever till livet som han har lagt i Jakob och som han lever. Ja. Det är det som jag kan tänka nu att läsa det här. Men det sista tanken i samband med att en annan kapitel och i grunden är bara att han har sagt det till i ören kapitlet. Och han har sagt något annat trätt. Han säger om Jesus. Tar vi ger det gåva. Och till från vers 20 i ören kapitlet. Han säger, hver raus det tog om tid det tålen. Ta det vara slien för syndetyckare. Alltså han menar också att raus det inte tog att vi var avlata och så blev vi slien för åkra synder. Bär och jag räknar samvetsko, fisk kanske. Och så märste vi dottarna fra att det här ska inte fyra åkerna vara således. Och så synda vi reagera skavta, kan man gott säga. Ja. Och så säger han det här, men det tålen, ta det geret gåva, och ta lojalt, ta finner nöje så gott. Ja. Att uttrycka att du lojalt, men du är tålen, och som det skriver här, och gjerta gåva, och ta att du lojalt. Ja. Täfen är så gott. Akkurat, ja. Akkurat där reaktionen och på att det som kom fram, va? Ja. Men det ska nog nej Guds till en sån reaktion. Ja. Utan Guds nej så klarar vi inte att reagera. Nej, men tar vi läsa till döds tidsbrev 2 och från vers 11. Ja. Att det nej Guds som är uppenbara allon människan till frälst. Og hon vener åkken opp av nok det godløse, verandlige gynger som han nevnt her øysene, og livet samlige rettvis, og godlige i heimen som nå medan vi vantar. Nettopp, ja. Altså her en mynteløse. Ja. Som har ikke gått snøy. Det är akkurat det, och det är klart att ta finner något och att han glädjes. Ja. Ta han finner sitt egna atter och jockorna. Akkurat. Ja. Tog han och jock. Ja. Så nej. Ja. Och så tänkte jag på det här. Så tänker han döme av Jesus fram. Där han var människa. Tog det var det kattla till. Og Kristus la jo øysene fyrir tikkom, og let tikkom fyrir dem i etter, så tikkom de fylgja etter i fotaspåren hans. Her nevner han Kristus, og han tar seg om etter i tatoi, nå Kristus ikke deg langer eller Jesus, nå en opprystende livande, og han lever løset og jokk. Og så sier han, at han let okkom fyrir dem i etter, så vi skulle då fylgja etter fotaspåren hans her. Og så sier han, som gjør det ikke sint, og i kvart måned helt ikke var funnet svik.
Och så kommer detta som har inte att remote till han var haver. Hatt inte ta han loj. Men gav det upp till hansara som dömer och i rattvis. Ja. Och också där till. Kvar jag synter bär så han. Ta han var heilaver och rattvis och lojta läser atlan hatt tog gärna. Det fanns det inte sent i honom. Att hesen rattvise tog okkara sintra seg, som man sier her, som sjálvor bär sinter okkara, og lika med søgnen oppa træge, for jeg vet deg fra sinten skulle liva for rattvisna, og vi kvarsvaron tid etla videre grøtt. Tid var det jo som sier i vilster her, men her var nu vent vi til hira, og omkjøna man salna tykker. Akkurat. Alltså otrolig lösning av honom och så akon. Ja. Nettopp. Och så allt vid öja och i honom och han oj akon vi allan hessen egen lagen. Ja. Alltså själva. Ja, ja. Och han är hir i okkara. Ja. Han är var inne i morgon och i tjej om att ta Jesus sa falske tyckte hon hjärtaliga syntetimon. Ty att det var som säger utan hira. Det var vannrökta som säger utan hira. Och det gånger atter, alltså alla tyn och tjänasten till Jesus, ja. Jag vet inte alltså på en måte hvis det är en tjänasta så är det något som vi gör för en annan, men detta var Louis hansara. Ja. Alltså Louis och tjänasta till honom det var rätt. Ja. Och detta var Louis hansara, det var hjärta hansara. Och vi såg ju också han röktar falske av ötlun ödje, bäg till andasal och likama. Ja. Och till det som man säger här, att vi har vänt vi till hira och omkjönar man salna okkara. Ja. Det är så stor år och så dyra bär sannleikar ut i Estnia. Ja. Och det är verkligen svära och på allan okkara tarv. Och alla människans tarv. Ja. Att han är hire och omkjönar med okkara sal. Det må være nøyot vi en sløyken hir omkjønner man til okkara sal. I salen og i okkon menkan øyliga vebbretjen, altså. Salar løy til okkon, altså. Nå var det okkon personlig, ja. Men ta han her og han røktar og så vidt jeg vet at jag lätar vid han göra det så är det öliga väl fyra. Det är akkurat det. Och så kommer fram fyra med till att nu får han det 3 kapitel och då löser han hur salar löv tai och vid det lät han rökta och i allt det så vackert. Nu tar han inte akon män fram. Nej. Men nu tar han en man fram som inte vill akta ordet. Till att säga att han aktar inte. Vi känner en tryggvant erkännhet, så aktar han inte han som är hans omkönna med över och hyrde, ja. Men han är en kone som gör det. Ja. Så och jag hade haft sin övergång från Herson och till 3 kapitel. Halt är otroliga talande tror jag att jag tycker att Peter och en viss mån har sig självan inne i sammanhanget. Det är att han är filtrerad antan att han får i köken löjve samman med Jesus och han var omätlig ringra fas vi kunde vi säga. Men han var bara skjuter till att se att det ska vara och tas man inte yngste och öliga skjuter till att enkla och grata och förtvivla över världen. Inte minst da Jesus blev dömd till det här. Och han är nog det att han kände igen. Alltså. Det var väldigt öjligt så Petria färg i köknen. Det du huxar om. Ja. Akkurat, ja. Men han får inte en nöjt det. Peter själv. Han säger bara somlöst till koner. Säger han, vi tycker ägna mannen underkivnar för att enda tar inte vill akta år kommer vara vunnit 8 år vi efter kunde söna. Till sig han för in vi tar till en man som inte vill akta år. Vi kan.
så att nu kommer konan fullkomligt till den rätt som God gav henne till han skapte henne ur revjabönen sa Adam, va? Och han säger att vi skulle ge honom en hjälp. Mannen. Ja. En hjälp. Alltså en otrolig hjälp du ser och i sin här. Hvis du øyre en kone som ser at du ikke som du øyre være, og Herren nemer hjertet henne til at, som vi fortsetter å lese, vi har vunnet 8 år, vi for kona søgna, tøyr, altså mennesker ikke røyne appor, tikkere og gjøtt, han tar seg om til flertall, han tar seg ikke om til øyntall. Prøye tikkere være helt utvarstes, flatter og hans godstas eller klæge, men dolta mennesker i hjertans. Vi har noen spek for å stille anta, og for ganskelig en prøye som god til ekvelig at øyre barst. Altså, vunner 8 år. Ja. Jeg kjenner en mann som har vittnet akkurat dette her. Ja. Ja. Han er nok eldre enn jeg, og jeg har vittnet til om konusene. Vi känner ja, så vi är inte några som vi känner väl, men vi kännas då. Ja. Vi har alltså vittnet här alltså, om hans egna liv och han kom till Herren. Ja. Och han akta i året som man säger här. Ja. Och han levde sitt liv. Jag vet så inte om han och i brännvin hever gastlig eller härlig till tar det inte att säga. Men det går så alltså så levde det för sitt liv. Ja. Så hon levde hette her livet her, hette som stender her, at politikere ikke utvarsflatter av en godstadlig klei, men dolta mennesker hjertans. Ja. Vi er spek for å stille anta og for ganskelig prøye som god til ekla dyrabart. Hon levde til livet, og behandlet han her etter. Ja. Så at han kom hjem, altså, Ja. og beraknet litt som alltid tatt det her vi rusevner å gjøre. Og etla 4 vaknar om morgenen, så hvis det 4 at hon kom inn og skjelte henne og spurte hva han verre og alt det der, så sier han ikke om det, men serverer en drekke på sannsene. Og det virker jeg. Ja, det virker jeg. Det er faktisk akkurat det som stender her. Ja. Så han eisen kom til trygg. Ja. Ja. Det er... Så det var ett döme om det som ja, ställ skriva här. Ja, nettopp. Jag har hört en vittnesbörd alltså om akkurat det här. Ja. För att ända tar inte vill akta året kunde vara vunnit 8 år vi är för komma sina. Ja, ja. Alltså det just inte på annan mat. Nej, alltså nej. Hade minne om det att du fortalte här 4 om pappa som säger vi sig här som är en man som inte levde till livet som hon kunde tåla i sig själv. Ja, hon var förtvivlad. Ja. Ja. Men hon var inte tryggvant. Hon var inte tryggvant. Han kom in. Nej, särskilt. Ja, hon var tryggvant han var ute efter. Och han tillrådde henne i affära och arbeta vid ner. Och det gick bara 2 veckor. Ja. Så klarar han sig. Stannade med det tog hon gjorde allt som var van. Hon var given vet du. Ja. Gjorde allt som var van. Och ta måtte han alltså bara säga vi henne. Alltså kvart är det hänt. Ja, nettopp. Och tack kom han. Och tack man. Ja, det är alltså men hade egentligen gått sväver. Ja. Hade gått smart att göra tingen på. I halte ta i nevnte til så da sier jeg ikke til som jeg falt et at jeg sier ikke til sørsta. Ta i hon så hon sier mamma ble via minna meg å fortelle alle det og nå er han ferdig og nå fikk han anka til å vite og så stod jeg og løt og mamma var ferdig til henne og nå var pappa også ferdig. Och så säger Johan Vajta sig. Jag har inte sagt det så. Vajta då? Jag säger att det stämmer och i Lukas 15. Att ta kvinnan är mest. Ja. Trackmåla. Ja, glädje. Alltså inte allt gott alltså. Det var glädje här. Och ta vilsta lampor var funnet. Var glädje. Anklung gods i rein sintara som väntar vi. Alltså helt redan om
95 rättvis. Ja. och jag ska säga det här att hon hörde mig säga detta, ta brötstånd efter den där konan. Alltså, hon säger bara, är det så gott, säger hon. Särskilt. Vi stod här och i till salen och i gången där hon snackade vi med och kista var färre och folk var färre. Och detta löjene så tungt i hjärtat och hon orskar inte snacka om det med folk. Alltså. Och man snackade vi med Arnvid så för och kyrka. Ja, särskilt. Ja, så störst var det. Ja. Alltså. Ja, det har vi det starkaste vi skiftet och jag kan leva göra. Ja. Vi verkligen Ja. Det är ju den eviga tillvärarna och glädjen här som ångat helt upp här. Löjve här som ångat i blir gammalt och allt är avhaltande i ett land nytt. Ja, det glädjen börjar långt här och nu. Ja, börjar nu. Och jag tycker, va? Då är här och i Lukas 15 här ända där ju i Timebavon. Ja. Och badgen och sin och cha färgen här. Vi har ju med någon. Ja. 8 vid av glad. 8 vid av glad. Ja. Och det minner rösten att han nog 95 rättvis. Alltså han var så rättvis i badgen. Och han var så plikt och fettland. Han har gjort allt det här. Och han välte vara så orättvis att annars skulle han inte få glädjena, men det var inte tant glädjen och pappen ville till han här. Glädjen om sig själva, men glädjen om att han som var väster kom hem. Så han var också väster, så antagligen till allt. Ja. Han var väster närvarande kan man säga. Men han säger här att vers 5 här, att sålas värda ju eisne hinar heilige kvinnor och i foron skjutte sig, ter sette vansinna til god och vår stekne mannen undergivna, så nevner han dømmer her. Men så tackar det här som felaks, inte bara kvinnor, men vid människor. Ja, människor, ja. Och människan är ju hon. Ja. God skapte människorna. Ja. Som man och kvinna, alltså henne. Ja. Så vi brukar ta här, men det är akkurat det här att det pröja. Ja, pröja, ja. Det är tar vi också om pröja vanliga. Ja. Och hon går bruka det som döm i eisen, ja. Så kunne vi pröja oss och ta gera vi då bruk för det eisen vi kvarsta. Ja. Vi skulle vi vara på in för drottningarna så hade vi haft ett annat som om inte klä annan kläder så hade du klatt oss pröjliga. Ja. Men det är ju näka som vi inte har naturen i hava. Nej, inte från corona. Nej, alltså vi du fatt nätcherna. Ja. Och tar vi så höjre det här. Ja. Så kunde vi reagera på två matar. Ja. Och den ena är efter lovarna. Ja. Som bara men som är röjna att göra. Och istället för att göra bruk av här som prynon som Jesus vann och av krossen. Så det här och i Atlantamal ligger. Ja. Jag halte till särt öliga väl till Maria ständ vid gröna och gräter för att teacha Herra så in. Alltså hon var inte ska dra lagt han. För att teacha nu grön. Och så ständer det med över här från Mafirien nu. Hon känner han inte. Hon känner han inte också. Att här kommer en flera för fyra alltså. Jag inte tar vara ute i vatten och att det var inte alla nätterna. Det kände han inte. Ja, det kände jag inte. Alltså, och till glätt med mig till att det var dåligt att jag kände han. Så nu mötte han upp och i till Lojtje som allukas han ut som en människa. Men vi var då alltså, han röstade upp vid okom. Så det kan inte känna han kvar människa var om på i honom, är sant? Som han är bara sentnar så och det som så att var satt vi han alltså det är så tolja är den här att den här tojen kommer till jag anten kom och han har sagt att det spelar nej till dodge och är för bostor hvis jeg ikke dodge og ruske oppater og så ferdig i heim, ja, så kommer hele anden ikke til det. Men ta i verden, altså,
så ska det sända till han och så ska han, vet du. Akkurat som det ständer i hans skej, ja. I sørsten står at det, vi høgten står Jesus røpte om når artister kommer til munn og dretsk. Og ta noe trøyra med og løy i hans skulle, som skriften sagt, renna strømmer av livande vatten. Dette sier han om antandet de skulle få. Det andre var ikke en av Jesus var en. Det akkurat det som prøye. Ja, det her prøye. Det anten som akkurat prøye. Ja. Han akkurat prøye. Ja. Og det ikke, jeg minnes øyne for hørt i et uttalelse. Og jeg kan ikke minnes hva som sier det, men han sier således at akkurat personlighet og i andan den mest han brukte et år her som jeg ikke finner i atter. Altså, den personen den mest fremmande personen i liv i akkurat. Som tryggvant, sier han. Vi tår ikke at lade han være akkurat prøye. Når ikke han tar rettning, sant? Hvis du ikke tårer at nevne antan, som jo god, og i akkurat, vevn troaren et eller annet. Vevn dårtaren, ja. Ja, så sier du til prøye fratar. Akkurat, ja. Det nettopp, akkurat han tanken her. Så sier prøye fratar, ikke? Ja. Og tog sier han til at hvor lette han være fremmed han ut her. Utkjent han. Ja. Det av til her, og så kunne han ikke skjøtse til prøye. Vi helt ta kjent jeg veldig løyte til det som vi kjenner til nå, i samband med antan, men mer tog djevren og gater, og mer han teker av Kristus og kunstjer til her, som Jesus sier han skulle gjøre. Ja, hvor ble vi vekker? Og i ter. Han ble vi vekker. Og i ter, og i tog noe like med, sånn? Det akkurat, ja. Og det altså han løndermal i tjåkene. Ja, det løndermal. Ja. Kristus og Jakob, vevndorderen. Ja. Som han nevner her. Men det et løndermal som for åkken åpenbæra, ja. Og som vi gjør vel ui at livet etter, og at her var vi faktisk i øtlån løses vidskiftene. Ja, han sier det bare 18 år her som du nevnte at det verset skjei i 3 kapitlet. Ja. Og søgnas, sier han, veri at samsint, samlojant, elske brødrenar, veri miskonsom, emjog, og så sier han, løn ikke ilt fyrir ilt, eller ha fyrir ha. Hette Jesus, han. Ja. Når jeg tverster med å sikne, tog jeg var til kattla til at de skulle arva sikning. Og så sier han dette verset, som jeg alltid så holdt denne standande. Tog tanne vil elska løyve. Og så tja, gauar det her. Halte tunkusøyna fra Ytlund, og verren søyna fra tala svik. Han vente seg fra Ytlund og gjør godt, han søker fri og stevner etter honom. Tog, ei og herrens iver hin og rattvis og øyre hans vendt til bøn torra, men Asjan herrens møte tøymon som gjør ilt, og hver han som kan gjøre det ilt, om tider øyen fyrir hin og gauva. Det utrolig Peter for vi antar og gjøtla og gjøknon disse tilgang til løyven og kjent tryggvand. Og til godt å minnes det, vi er ikke roboter, vi er ikke de som har en støyre akkurat som han vil, og til pure er vi kommer til åkken, til vi kommer til åkken, at vi er det som Kristus er. Ja, til akkurat det, altså vi Jeg er unga løt i at vi mennesker vi skapt til fri. Yeah. Vi skapt til kærleika. Og vi skapt til at ha omsorgen for hver en øren eisene. Ja. Motsetninger til det. Ja. Til krutsk. Ja. Og det kan finnes av alle planene. Ja. Og man kan si at det ringer seg for en til å oppleve i tøyene som nå det ringer seg krutsk i Europa, så er det en annen hemsparti, ja. Og så er det øyelig skæje. Altså, etter den materielle skæjen, og etter eisen de mennesker som lader lov og gis ned, og de som ligger sært etter å ha, men
men alla de relationer som var kvättare av, va? Och som vi har så bruk för det. Och vi alltså heimen eier inte det och så själv till flesta ja. Men upprona vi atla till det. Och färgen i himlen, det säger Jesus brev 1:8. Han sa avgjørte atlan at han skal sauna allt atter til eitt. Begge til det som i himmelen og det som i jorden nere. Så det hans mål, det hans enda mål, til å sette sammen. Ikke bråda sunter, ikke at sluta sunter og skrea sunter, men at sette sammen. Synden hever spjatt og spjager. Alla som släpper fram äta. Och faktiskt väl synden och så någon ljótaste uttrycket till nettopp i mittelmänniskor. Ett kvart människor och vi ofta tagar hjärtliga synd dem kan det ge emot sig själva. Men vi tagar synd dem. Men synden och så ljóta uttrycket det tar och faktiskt uttrycket som krutch av en eller annan plan och i mitten människor som till oss bergtal eller allt det som det är ta så ilt om för en annan. Alltså det är så otroligt ojant. Det är så helt ojant, ja. Det tog ju ut uppständaren så situationer om man vill förtvivla. Ja. Hvis man själv var lite till. Det tror jag att samfället som vill mest av toja. Det blir till en ojemörsk. Men är samfället som är mest av människor som har omsorgen för varandra, kärleken till varandra annan. Ja. Och det blir till några verkers några som blomstrar och hur avväxt vissa. Jag har ett nog självsamt upplevelse alltså för mig själv och i samband med och i samband med allt det som händer det och så lät det vara vi har lusta ett nökron och levde mig så in i en så otrolig fri och det var mer nog. Ja? Men så kom frastaren och säger till att du just att bara för den egna skuld du täcker så apert att du så för framlåt han om det. Ta du lojtar in i frien som God kan geva där. Och han ger där han träta läst. Kvar är den samviska. Alltså hur ger du den samviska ta det just så läs som det just. Det är öle personligt, va? Och det första som kommer tänkande om är att vi har vi gåa samviska och att leva i fri och navn som är gode och samtidigt så lägger såna gott ut till andra folk och till näck folk som läser det snart av Facebook. Ja. Och så har vi personligt samband till det ösnet och det reagerar och på att det så det är så själv det största arbete och tänker näck vad tog ja. Och jag förbannar också om ja. Alltså blå bock och tarva och kalva allt det där bärskunde rancha till utvarstes röjlöjka. Alltså inte till när invarstes alltså. Samviskan kunde inte ställas vid tog. Så många år ska blå Jesus han sa som vi är en anta bär fram sig själv och han löjta läsan för det gode. Blå hans rancha samvisko tikkara fra deion verskon til at tjene i noe livande og sanna godt. Og jeg ble så glad over for jeg hadde uttrykket en fra træt, eller flere fra træt. Så det sier sånn jeg, va? Hette mittel meg og herren. Og skal han så ikke slippe bestemme om jeg fullstendig har fri, og i ødelen er fri noen. Så kvar är just vi ofrien utan att leva stilt och friade lov att gå så att se proje och så säger han i förra till Måtsbran att kapitel 2 vi ska vara byan för ödlon men lagon och ödlon människan så vi kunde leva stilt och friade lov. Och så kom det framför mig som Patladol fortalt i öna för om några samkommer i Tyskland som sett sig fyra taj och Hitler kom fram
at her skulle det ikke være avvarskere av kvarse Hitler, eller hinon, eller øron, men livet hette løyve, og i bøn 4 myndløyken treta lest. Og spegavene får inn og i hese samkommer, for jeg vet hva det er gjort. Og Paul sier etter hans egne åren, at alle de samkommer finner fri under krøyden, og så overrakt først alt vær, og alt for fram. Der levde dette løyve, og bævå, og det var helt sikkert, sier Paul, han tog seg senter havnamal, at god for at tilrakna tøymon til, tog at jeg var nekst større avvirskan enn de hoksa av. Selv om andre kunne si at det var ikke nok. Det er sånn? Akkurat, ja. Og så kom jeg til her framfor meg i Øysene, her nå, og i 3 kapitlet. Han sier til at hvor er han, og jeg kan gjøre at det kan ilt, om til det øyen fyrne gav av vers 13. Skuldet til noe lige for rettvis skuld er til sel. Her vi omgang 8-4 tøymon, vær ikke rett. Så sier han dette, nei, haltje Herren Jesus, Herren Kristus og gjørsten tikkere, og vi alltid til røyere verja tikkum for øyne og kvarjen og krever tikkum til råkskap, for vevna som øytikken vi spekføre og øtta, og så kommer det til, som teg har gåa samvisk. Ja, akkurat. Ja. Så teg som lasta gåa etfer tikkere i Kristus, kunne være til skammar ut høy som det bektal tikkum fyrir som ilkjera menn. Så bedre er det loja for gåan appår enn om så er vilje gods enn for ringkan. Og så sier han, Kristus støy var snøyna for sinte rattvis for åratvis. For han kan loja for gå. Det er utrolig dette gåan inn etter salarfrie, skjønner du? Ja. Og hva det er så avvirskar og avvokste, at det har vi ikke kontroll av. Men det skal Herren sutja til. Ja. Ja. Og jeg doer vel at sutja, hatt det tror jeg til, men det er så nek andre som tror jeg til det. Og det var uttrykk for det tog, og jeg har sett tog i teg, nek og røylig av benchen, vet ikke hva for å hente, at så til året fra gode for å lagt halt og tar det rassle og alt dette som kommer fram av naturlig en hatt. Ja. Alt det som leiber og sal okkara. Ja, som leiber og salarløyve i okkara. Ja. Og her og ta hans lepper er at være hyr okkara. Ja, akkurat. Så er det hessen frieren som nettopp, ja. Som styr upp om allt vita. Ja. Och det är så eller tydningar mycket att det är frier som styr upp om allt vit. Ja. Så det från vit nog faktiskt alla huxarna kommer vi åtta och alla de som här till höger. Ja. Men tar du så fast stilla. Ja. Det så här tankarna. Ja. Vi är en fri som styr upp på hjärtan och faktiskt överflömmer tankarna. Ja. Och till frier, till inte apati alltså. Nej. Inte lika själv. Nej, till inte det att göra. Nej. Tog att känna kviler, tog att tog en hire, tog hur så var det nämndes där det sista versen. Hire omsjåna med till verska och i tøynesala. Och visst du lät salna vara aurakta. Ja. Så är det allt livet. Allt det. Det är det. Alltså det är som har tydning för jag alltså vi tøyene. Ja. Så blir det bättre, ja. Ja, det. Vi sitter också om att uttrycka omsjåna med av, ja. Så kunde vi bruka främmande ord som vi ofta brukar bedeller. och kvad ger han omsjåna med av den bedeller. Ja. Jo, han häcker efter kvad är det som är färg och leie. Ja. Och så rättar han på det. Det är hans uppgåva. Ja. Och salen och salalövet tjo okkom. Er ikke kommet til himmelen, men himmelen er ui okkom og ikke røkt okra sal, inntil vi standa her heima. Så kommer vi til det 4. kapitlen, og jeg skal teka okkur ord her. Det første verset sier at ta no Kristus over li og halt noen. At det gav øyne avvisa lojing inne mot halt. At det her, disse tankene som vi nevnte, ja. Som motmalt og akkurat, ja. Det var ikke noen mennesker som sier det av meg. Det var bare fra meg selv. Det er noen Kristus li i halten, og skulle øyne tid
Vappna tikkon. Ja. Alltså vappna tikkon. Jag var inte löj, ja. Ja. Vappna tikkon vi samma sinnaläge. Ja. Toi, han som lever i halten, han hever ikke gjøre vi sint langt. Altså, han utrolig tanke, at det her er for gode. Ja, men gå, jeg har jo ikke, eller du hever ikke vi sinta gjøre langt. Hvor skal du så sinta møte mer, og være ratter og bensjen, og ikke løyve mer, at jeg var omkjønn litt her. Sånn her, den tanken her, han är så otroligt frigivande alltså. Och så säger han här: så tid liva till att tog tid här efter och i halten hon. Inte efter människalistan, men efter vilja gods. Till nå mycket att i togen och i färden det har gjort vilja höjtningarna liv och i silös och gärton och fiskskap och Sverige som de nämnde. Drickeskap och skamligare avgoda diskan. De undras tog ju spotta att det inte rända vi ut i samma skamlösa stod. Men de skulle göra honom rockskap som vi till röjare att döma livande ut dig. Alltså, jag man bara säga att här malbonen han här brukar och i vad han skriver bara till som anten livande ger men han skriver Peter. Han är han som Herren är vunne och han står fram och kvar som det är. Ja. Han var ju vad han snackar om. Det tillräckligt ja. Alltså tillräckligt ja. Ja. Jag huxar på att det är första verset här som vi läser att han och Kristus är li i halten skulle är tid vapnat det kan vi samma sinnaläge säger han. Ja. Och så kommer en tankastrika. Ja. Du han som li häver i halten och har inte gera av syndlankar tankastrika. Ja. Og jeg tykker for selv at det menes vi Jesus selv. Hvor han som hever liv i halten? Det er han. Til han da. Og han blir nok til å ha samme sinnalige. Ja, sinnalige som han. Som han da. Ja. Så at til livet til at du ikke har etter halten. Ikke et menneske, liksom, etter vilja gods. Du halter ikke akkurat, altså, det er ikke mer. Nei. Altså, er sant? Nei. Men han tok halt akkurat seg. Altså, på en måte. Altså, sendte noe av seg. Ja. Att det är ett väldigt löntarmal. Tar vi har lagt till någon vi antar jag skrifterna och han öppenbarade för i och så söker vi dock alla tojorna bjärka ju i honom. Ja. Ja. Det som är det. Ja, jag har lycka vänta till grundläge så att jag kom till mig nu är att vi posten där ja. Ja. Og ekvla, altså det er kanskje det mest gripande som vi leser i samband vi løying Jesus her. Og her det stender i Matteus 22, Markus hever det samme eisene, her i vers 45, at her stender satta tøyman kom myrskur i alt landet, og til var det lykka til nødgjenda tøyman, altså satta tøyman til klokken 12 deg og til klokken 3, ja. Om nødgjenda tøyman røpte Jesus vi herrerød Eli, Eli, lama sabachthani, til god moin, kvui tu færen framer. Hatta råpi her, ut i myskre, hatta øyla myskre som vart utrutja tøymar, og som endar vi at Jesus råpar ut, god moin, kvui tu færen framer. Alt det som vi da tås om åren, det bytjer av hæsen her, at Jesus får i djøkkenen faktisk helvetes kvøl og i smiskenen. Og alt det som vi åtte, tog han av seg, og lei i holden. Altså, alt det utrolig. At det altså... Men han ikke kunnet at åtte han har et hold som var sint og lest, altså. Det akkurat, ja. Han aldri klaret det. Nei. Så han ikke kunnet det. Nei. Så var han også vidt. Ja. Han sier her i Brevbrand 20, så han sier her at likam gjør det du Martina. Og det var så akkurat det. At Jesus måtte bliva menneske, måtte bliva holdeblå. Det var bare holdeblå som kunne takke imot alle bråtene, alle skintene, som halslige mennesker, som vi alle holdbåre mennesker, hava åkken, han tidst av seg. Fer i jøkkene myskre,
och ropar detta här, öjla ropar ut och det är akkurat som om han får inte svär. Nej, han får inte svär. Nej, han får inte svär. Allt himmelen är så stångt. Ja. Och det är överläggande det ultimativa helvet. Det är att himmelen stångt. Och det var det som Jesus får i köknarna. Ja. Och det är, alltså, det är bara så fantastiskt att det är evangeliet som glädjer bådskapen om att han tog detta här och alltså fyra åkorna. Ja. Och tog har vi ångan tog för nejene att ropa detta här ropet som han räppte här. God mot kvar till för framåt. Ja. Men här ligger något som är det jag läste nu i det jar så jag må bara säga som skriver ständer här. De undras tog och spotta vers 4 och i kapitel 4 och i 4 Petrusbrev. Ta i tid ikke renna vi ut i samma skamlös stod. Men de skulle gjøre hån og rockskap som et røyer at døma livande i deg. Og så sier han, tog var evangeliet kun gjørs deion vi. Deion vi. Fyrir at de skulle være dømt som menneske i holdt noen, men livet som god i antan. Men endte altså nærvær til arversen edru til bøn. Og her fram om alt brennende kærløk og kvart land, at kærløkken fjallsint. Jeg stekka vi at det her, tog var evangeliet kom til oss deg om vi, og var ikke vi som var deg i sint, mister. Altså, deg om vi. Kan det være nekka anna han var vi, til han sier, fyrir at de skulle være dømt som menneske, og i halte noen, altså Kristus har holdt det, var vi dømt, og vi livet som god og i andan. Og han brukar små bokstaver, ikke større bokstaver her, helter. Nej. Altså, jeg følte akkurat til jeg leser det her, at jeg ble sett så høyt i Kristus, altså litt opp, at jeg på en måte omkant tøyner seg hatta og i hæsen vers. Nej, så är det. Ja. Og det var som en ljøskøyne i mørkse, og kjør til ljøs, det skjønner. Som om alt hendte om at. Og jeg er noen det jo, va? Ja. Jag kan lycka tampa vent lyssna att till att det här vi här som är vär och vi Matteus 22. Ja. Ja, nettopp. Tui det som så hänt det här att han eisne. Det är ju eisne grundanlägg under fulla löven. Så dyra bara pryno som vi tar om, va? Nettopp. Att han nu har röpt det god med kvar så fram fram här. Ja. Så ständer nära time stod här så att det har det hette han ropar efter Elias. Ja. Och en tar leip vid det samma tilltag svamp fyllt han vi äter inte sett han rörsta och gav han att dräcka. Ja. Och hinner så att det börjar att de sucha om Elias kommer hjälp honom. Men Jesus röpte atter vi herrar rödd och gav upp antan. Ja. Ta skrattna i forhänge och i templen och i tvei. Fra i erva, lyka nir i jøgnen. Gjør en skalv og klettander klona og vers 4, men det høres med at her, vi en hilde vakt i Jesus så hjerskjoltan, og det som hendte var det ekla ratter og søtte. Sannelig hesen var sånne godsa. Men det her til at han gjever opp andan. Ja. Og for henne skrattnar og i samme løte, ja. Og hebreer bra forteller okken at holdt hans her, at det var for henne. Ja, det var for henne. Det var for henne, så nå er det vekk. Ja. Ja, for henne var vekk. Så for henne var vekk. Så hvis Jesus ikke var deier, men stadig lyfte, ja. Så han var foranen fire, at vi kunne finne løyve. Men han får atlan veien. Ja, nu minnet du mig Filippe bra 2. Ja. Da han var ikke så god. Ja. Sånn at Nettopp. det sier han ontan. Ja. Ja. Han sier ontan tog. George var han som tjänare. Och da han var stigen fram som människa. Sette han sig själv han lagt så han var lögn till dig jag krossade. Ja, ja. Så vi må bara vara och meddela tack som för att han fullgör det värsta. Ja. Men det är förhänge här som skrattna, ja. Och
Egentlig at sikvi til faktisk det som henter hver affär en människa. Ja. Teger mot, yes, ja. Ja, så. Det och Paulus omtalar det som heter slöra, som ligger efter iver. Ja. Det ta Moses läs upp sottmalla för falsknon. Ja. Så lejer han slör iver sig, ja. Ja. Och Brunal jag var det ju för att de bländas av skinnen. Ja. Men det var också kött att det blev till att de inte skulle sucha att skinnen var vecka. Till lejer slör det iver sig. Och han säger vi är här om jötarna att han ligger en så slör iver sinne och tankar där och i det. Men tar det vänta sig och det har vi nästan säga faktiskt att det sent att det vänta vid Herren. Ja. Ver slör till bort. Ja. Och det stävar fram Moses att han börjar vi faktiskt vända sig mot falsknon. Slör det iver. Och så vända sig in i helgedomen. Och tog han slör av. Så tar vänta mot Herren. Ja. Och det är det som händer, tar vi väntar vi in i helgedomen, in till Herren, så vill detta slöret till bort. Och liv, Guds liv, det är dörten, eller det är pröj som det är att oss om. Det strämar in i okkar innare människa och ger oss ett liv och en fytling som inte här gör kan sammanliknas vi. Och det är gava Guds. Det är fullkomligt av hans ranai, utan att du kunde göra näka som helst anna än att loja året och vänta oss till hans herra och låta han släppa göra sitt verk. Och slör till bort. Han teker slör bort så vi vänta oss till hans herra. Så ska vi ta som vi börjar vid här livande steinan. Ja. Som vi har byggt upp till ett antal hus. Ja. Ja, Paul, jag vet inte hur jag kan lägga rätt. Nej, jag har alltid att nu ska du bygga. Ja. Ja. Gå färg i himlen, och i Jesu navn så tackar vi här för nøye og miskunntøyne, Herre. Færre, vi takkar deg for at du som hever givet okken løyve, du er eisne givet okken til evige løyve ved at du gavst såntøyne hinn einborna. Og vi takkar deg for at motivet for ødelesen her, det er at hun kærleik, til hjertens gaska og miskunn i måter okken, Herre. Takkar deg for at jeg underfottel dyrabære frelse som du hever vunnet okken Jesus av Golgata, Herre. Takk for at du hever røpt fyri okkon, god mun, kvui først du framar, eller kvui er du færen framar. Takk for at du hever røpt det, Herre. Og Herre, ikke bare valsikna ein og kvann som ser og som lustar, Herre. Ikke valsikna ein og kvann vi tøyne nøy, Herre. Vi tøyne løyve, vi tøyne Herre underfotle, fullkomne fyrigjeving av sint, Herre. Takk for at du tilroknar okken i kintene langer, Herre. Du elskar okken. Og du har båret der av den egna likame. Takk for at vi der så kunne vi njóta hetta underfotla livet. Hetta livet som streimer fra det her. Herre, vi var signa land og folk okkara. Herre, jeg takk der for musikken som er samme vimmar her, og alt som er samme vi okkon her, og i hese kjenting eisne, Herre. Og i Jesu navne. Amen. Amen. Så var hesen pastoren av hjertamal konar enda, og vi tror Anja Hansen, som stender for det tekniske, og Paul Fære, og jeg selv, Daniel Jakobsen, vi ønsker at takka for hesefer, og ønsker øtlen en gledelig postreisende. Og la meg lykke legge til at pastor av her hjertemalsendingen kunne suttjes av YouTube-kanalene Iktus Sjånvarp. Men du kan eisne høyre og lusta av skjei, her personene vil eisne brukter av skjei, og i morgensendingen her, morgensendingen som kalles vi veien, her er alltid en pastor sender til nægra viker 18 år at jeg er i Iktus, men her du ikke finner vi i Iktus, så kan du få det vi av skjei. Tusen takk for Jesus for.